Då kör vi record på detta nu då. Vi vet det som är det bästa. Jag vet inte vad som har hänt, men nu så funkar det. Jag vet inte vad fan. Ah. Så, det blir normalt. Welcome to the Howling Abyss. Kan man inte bli av med den på något sätt? Vilken? Det är min andra 1v1 jag gör någonsin på LoL. Lady sa 1v1 så går han och ska vänta på minions. What? Han sa och så sa bara jag first kill win frågetecken. Han bara no. Han vill köra hela game. Nej. Yeah. Så jag bara, ja, visst. Så bara tills inte du dör så han kan få så. Och du kan ju farma han för han får ingen guld då. Och det lilla guld han får kommer ju inte hjälpa han. Så jävla lugnt. Du kommer typ 3-28 torn och sånt. Så det är nice! Jag vet inte men det är bättre. Våra voices kommer vara med på den här videon. Bara, whoa. Det är nice. Ja. Nej, outfarmar han också. Eller okej, outfarmar jag inte. Wow, fin damage. Nu går jag bara plocka mitt HP. Så. Det är klart. Oh! Shit, jag har fått pump i mina pattamuskler när jag har gjort armhävningarna. Det är svårt att farma med gaffelmannen. Och gaffla dem. Han verkar som han får bra farm. Han har ju längre range än dig men han går inte ens fram och tar dem han kan få. Nu är det lika mycket guld. Guldmässigt liksom. Vad är det? Då gjorde jag misstag. Jag failar lite fan. Det är lugnt. Vad jag ser så ligger han före dig i farmingen. Ja, före i farmingen. Rättare sagt, han låg före. Jag är ju 3 minuter efter för att tänka. Glöm inte. Jenny, så ska du organisera det så att när du ska dö så ska du gå iväg in och dö med hans, på hans torn utan att han har rört dig. Jag vet, så får inte han kills för pengar. Eller så får inte han pengar. Nej. Fattar inte om han har fått så jävla mycket hot. Ja, han har ju fått harassa helt. Så nu, lite sönder och kör 1v1 här, så han kör Lux, men han kör bara en sak, han slänger bara bubblan mer eller mindre. Här är inget annat för att skada dig. Han verkar ju inte veta att han kan trycka av den heller riktigt. Nej, precis, han är lite säker på det. Han verkar ju inte som att han vill ha pushen heller. Det är så feg han är. Nu står han och väntar på att du ska farma. Alltså, helt ärligt. Vad är det för jävla nobb alltså? Åh, han kör kombo med Lux. Gulle. Typ.
runt. Hunting turret. Vad sa du? Hunting turret, det är bara att han gick för nära mig. Kan du turret damage eller? Vad sa du? Han tog torn damage från tornet. Kan du damage från tornet så han dog eller? Nej, inte som han dog, utan han... Han blev bara skadad. Tyckte det var kul. Star. En gång, det enda han gör, använder ultin. Alltså det som är så jävla tråkigt, Lux är liksom ingen skillad gubbe egentligen. Du kan köra en sån kombi som gör att du liksom behöver inte göra någonting. Och så väntar han ju, han väntar bara till ultin är färdig. Och den där, det är de två han använder mest. Lägger han den snare när han känner att han har bra läge på dig. När du typ inte är några mobs från din sida. First blood, jag tog han. Det godaste är om du tar en fortsättning här nu också, när han har köpt items. Sen ska du inte köra denna här och köra one on one egentligen. Det. Så nu så egentligen ska jag bara vänta tills jag ser vad han har byggt. Ja, det var så jävla simpelt, jag läste han så jävla hårt. Och sen så trodde han ändå han skulle inte kunna ta det. Så kommer han en stund, så bara dodgade med en, hoppar på honom. Så bara smäcker han med kul och så bara goodnight. Jag återkommer strax, jag ska bara gå in och smöra mitt sånt här jävla svampinfektion skit jag har fått. Kom strax.
Oj, jag har suttit och pratat här hur länge som helst utan micken på. Bra Gunnar. Jag har suttit och sagt, ja men fan kör lite där gräs. Jag försöker förklara för dig hur du ska gå. Vad med för vad du ska gå och sånt. Så bara, inget svar. Tänkte jag, han är väl fokuserad så jag säger inget. Jag krossar mig. Riktigt trött också. Jo, men jag, han har gått. Jag hade inget HP. Kolla här, jag hade inget HP. Jag hade fullt. Och så bara gömde jag mig med buskar. Så kastade hon allting in mot mig. Så bara dodgade mig, ultade henne, kia henne, W, one-shotade henne, dirt. Alltså så instant. Mm, nej men jag vet, jag har sett. Och den andra gången du dog var en tur från hunden det sida. Ja, du måste säga nu också när jag one-shotade henne. Ups. Ups. Think I one-shotted. You're very cocky for being that bad. Oh, han är lack nu. Så glöm inte att avsluta. You mad, bro? Ja, jag vet, jag säger det hela tiden till han. Han är så jävla kaxig och han får så mycket kuk också. Åh, vad kul är det? Ja, det här, jag har inte haft yes, jag ska sätta detta på rendering innan jag går och lägger mig sen. Alltså detta här. Så till morgon när jag åker till skolan så skickar jag en CT och... Tror du kan vi ha Skypen igång? Ja. Får så jag bara skicka en link så kommer ihåg hans namn. Så skicka den till han. Ja. Skriv det liksom att du kommer att få en link. Så skicka en link till han sen. När den är uppladdad. Det kommer att laddas upp imorgon. Så han kan beundra sig själv hur grym han är, den här killen. Fan vad jag skulle gav om det när man känner som är så jävla tyken alltså. Smile for the cam. Jag ser inte vad ni skriver, det är ju tur det kanske. Han är nullt innan felar så jävla hårt. Och det bara... gav han rätt i Adamsäpplet där. Mm, så jag tror att det kommer fler kills som knarkar. Det är så jävla dåligt. Fan vad dessa kalsongerna är sönder, märker jag nu. GG is, skriver jag. Så. Nice. Ska jag skicka den till alla mina polare sen? Men vill du ha dem på din eller min YouTube? Vi kan ha dem på bådas. Ifall inte jag... Nej fan, det är lugnt. Fixar vi. It's gonna be rendered. Nice. Jag fick 4 teamwork, en av några jävla putt för matchen. Mm. Nej, det är klart så ska jag stänga av inspelningen. Åh, kul då, jag smiskade han riktigt hårt också, han fick ett lite pisk. Jag one-shotade han verkligen, jag hade inget HP. EQ, W, ult kanske, en smack så. Hon fick använda Sonias, och fast hon använde Sonias så dödade jag henne efter när hon kom ut ur det. Jag har sett det flera gånger. Så sen så när han försöker ulta så bara kiar så hamnar i ryggen på henne så missar och så det. Jag vet inte, jävla bra. Och det bästa är att den kommer hamna på YouTube så får vi se liksom hur tuff han är. Ja. Yeah. Åh oh, gud. Det... Ska vi se, jag har inte sagt det. Nej. Kaktus saft OP. Han är svensk också.
Där det avslutet och skrivit på svenska att du vet om att hela vår bekantskap kommer att veta det, och de kommer att veta att du är svensk. Skriv ut ditt, häng ut ditt sånt namn också. Varför ska jag skriva kyrka? Fan, det är bara level 18. What? What? Alltså, varför vill han gå in en 1v1 mot en som är level 30 och är typ brons 3? Han är själv level 18 och vet inte om han spelar. Sen finns det här fin match history när han snöpar mig. Han avslutar med att döda dig på trollsätt för att han står vid tornet. Ja, för jag hoppar ju in mot den och bara trollar. Ja, nice då.